Jordens klimat har aldrig varit stabilt. I tusentals år har det alltid utvecklats naturligt. Denna variation har mestadels varit omärklig i ett historiskt perspektiv. Men den nuvarande globala uppvärmningen är unik i sin hastighet och omfattning. År efter år kan vi känna dess effekter på vårt dagliga liv. En aldrig tidigare skådad acceleration av klimatförändringarna har pågått sedan slutet av 1900-talet och kommer med största sannolikhet att fortsätta åtminstone fram till 2050. Vi vet att den pågående kraftiga ökningen av jordens temperatur är en direkt följd av växthusgaser som genereras av mänskliga aktiviteter, särskilt industri, transport och jordbruk. Vi kan inte längre göra något åt de utsläpp i det förflutna som utlöste den klimatomvälvning vi upplever idag. Men genom att minska våra utsläpp av växthusgaser kan vi ändå ha en positiv påverkan på framtidens klimat. Och detta är målet för de åtgärder som vidtagits av världens nationer i enlighet med Parisavtalet. De syftar till att mildra effekterna av klimatförändringarna och stabilisera ökningen av den globala uppvärmningen till mindre än 2 grader istället för över 4 grader om vi inte agerar gemensamt idag. Under tiden är det förväntade klimatscenariots huvuddrag för 2050 redan tydliga om det fortsätter som nu. Även om klimatförändringarna är ett globalt fenomen kommer effekterna av dem att variera mellan olika regioner i världen. Det är därför klimatforskare för närvarande utvecklar metoder och modeller som kan producera exakta och lokala projektioner för specifika områden runt om i världen. Vi kan använda dessa data för att få en uppfattning om hur klimatförändringarna år 2050 kommer att ha omformat Europas livsmiljö, landskap och geografi. Och detta kommer att hjälpa oss att bättre förutse de anpassningar som kommer att bli nödvändiga. Uppvärmningen i kontinentala Europa är högre än det globala genomsnittet. Detta innebär till exempel att en typisk sommar 2050 kommer att bli het och till och med stekhet för invånarna i Medelhavsområdet. För på sommaren förväntas en mycket starkare uppvärmning i södra Europa än någon annanstans i Europa. Runt 1 grad högre än det globala genomsnittet. I Sydeuropa kommer minskningen av nederbörden och ökningen av avdunstning att påskynda den tilltagande uttorkningen av jorden. Positivt är att ökningen av solinstrålning kan ge ett lyft för solenergiproduktionen. Även om Medelhavsområdet totalt sett kommer att bli torrare kan höstregnen bli mycket kraftigare. Hela Europa kommer att utsättas för längre och mer exceptionella värmeböljor. Värmeböljor som den 2003 kommer att bli allt vanligare vid 2050. Andalusien till exempel kan mycket väl uppleva mer än 20 dagar över 40 grader varje sommar. Även mer nordliga regioner som Tyskland kan uppleva flera dagar om året över 35 grader. På vintern kommer effekterna av uppvärmningen att märkas starkast i nordöstra Europa. Det blir färre dagar med frost och perioderna med snötäcke blir kortare. Minskningen av snötäcket tillsammans med uppvärmningen av Arktis kommer att förvandla den norra delen av Europa till en verklig global hotspot för uppvärmningen. Klimatförändringarna sker snabbare i bergen än i omgivningarna och uppvärmningen kommer att märkas tydligt på högre höjder. Vintersportsäsongen blir kortare och i många områden med sämre snö- och isförhållanden. Och hur blir det med regn? Vi bör förvänta oss mer intensiva regn som kommer oftare, vilket ökar risken för översvämningar i vissa regioner. Över kontinenten som helhet kommer nederbördsförändringen uppvisa stora kontraster. Mer regn på vintern i norr och mindre regn på sommaren i söder. Detta kommer att skapa en fluktuerande övergångszon mellan de södra och norra delarna av Europa. Klimatet i våra städer kommer också att förändras. En förändring som accentueras av fenomenet urbana värmeöar som ger högre temperaturer i städerna än på landsbygden. Europeiska metropoler kommer att genomgå en stor klimatomvälvning under det kommande århundradet. Föreställ dig bara att 2050
kan Londons klimat vara mer som Barcelonas år 2000. Eller att parisarna kan ha samma klimat som i dagens Istanbul. En sån stor omvälvning av det europeiska klimatet understryker vikten av våra åtgärder för att minska utsläppen av växthusgaser. Det är nämligen de närmaste decennierna som kommer att vara avgörande för framtida klimatstabilisering. Så samtidigt som vi arbetar för att minska utsläppen av växthusgaser på global nivå kommer européerna också lokalt, precis som invånarna i andra delar av världen, anpassa sitt sätt att leva till det förändrade klimatet. Och projektionerna för 2050 som utarbetats av forskare kommer att vara avgörande för att hjälpa oss att hitta rätt anpassningsstrategier för våra samhällen och för att bygga vår framtid tillsammans.